Hejsan, varmt välkomna till en ny lektion av Hitta Hem, säsong 1. Exakt, jag ska försöka fortsätta att göra klart lektioner till alla delar från säsong 1. Men också så ska jag göra lektioner till säsong 2. Nu är vi på 9:e avsnittet. Och vi börjar med en ordlista och går igenom några svåra ord och uttryck. Att ge allt, det betyder att man gör allt man kan. Man gör sitt bästa. Och det är ju viktigt att vi ger allt i alla situationer, i arbetslivet, i skolan, i vårt vardagliga liv med familjen. Vi gör alltid max. Bry sig om betyder att man engagerar sig i något. Man kan engagera sig i människor. Man kan till exempel ta hänsyn till dem. Man vill att allting ska vara bra. Man intresserar sig för andra människor och vill det bästa. Det betyder bry sig om. Och det är fint när vi bryr oss om personer som är nära oss. Ingen fara. Det betyder ungefär inga problem. Oroa dig inte. Ingen fara. Det är ingen fara. Det var inte meningen. Det är ju, kan man säga, när man gör något som man inte gjorde med avsikt. Förlåt, man kanske råkar knuffa till någon eller man kanske spiller lite kaffe så det kommer på någon annans kläder. Då passar det att säga, det var inte meningen, förlåt. Ställa upp är ett partikelverb och här har vi ju Ylva som säger självklart ställer jag upp när Jamal ringer och det betyder att man hjälper när någon behöver hjälp med något. Man ställer upp att kanske hämta med bil, att passa barnen, att hjälpa till att flytta. Man ställer upp för någon. Tänka på sig själv, då om man tänker mycket på sig själv, då är man egoistisk. Och egoistisk är ett adjektiv och det är ett negativt adjektiv som beskriver personer som bara tänker på sig själva. Det blir för mycket. Tyvärr, det blir för mycket. När man redan har så mycket att göra att man inte kan ha extra saker. Man tackar nej till någon. Skulle du kunna hjälpa mig att flytta imorgon? Tyvärr, det blir för mycket. Jag ska redan tvätta. Jag ska på födelsedagskalas. Och jag måste köra ut och handla. Det blir för mycket. Här kommer diskussionsfrågor till er. De här frågorna ska ni göra tillsammans med era klasskamrater i klassen. Och det är ju diskussion och reflektionsfrågor där man måste tänka lite. Nummer 1. Att korrigera uttal. Vi har Ylva, hon rättar skomakarens uttal. Är det alltid rätt att anmärka på uttal? Det vill säga att rätta någon när någon uttalar ett ord fel. Vad tycker ni? Vad tycker ni till exempel om en lärare? Är det okej att läraren rättar ditt uttal? Eller du tycker inte om det? Eller du tycker kanske att läraren måste rätta uttal? Diskutera med varandra. Är det skillnad på lärare eller om någon kompis rättar ditt uttal? Nummer 2. Att skilja mellan jobb och privat.
Ylva, hon är lärare och hon träffar sina elever på fritiden. Kan detta bli ett problem? Varför kan det bli ett problem? Och varför kan det inte bli ett problem? När jobbet tar mycket tid så kan det ju påverka relationen med nära och kära. Till exempel, det påverkar ju lite relationen mellan Ylva och hennes mamma. För hon glömmer ju födelsedagen. Så vi måste ju använda vår tid på bästa sätt. Hur använder ni er tid? Vad är viktigt? Finns det några tips ni kan ge till varandra? 3. Negativa känslor på jobbet. Ylvas kollega, hon är ju ganska otrevlig vid kaffeautomaten. Vad tror du att det kan bero på? Varför är hon otrevlig? Hur gör du om du träffar någon som har dåligt humör eller har väldigt negativa känslor på jobbet? Har du varit med om en sådan situation? Berätta gärna och dela med av dina erfarenheter. Nu kommer vi till grammatikdelen och vi ska titta på konjunktionen men och konjunktionen utan. För där finns, vi har några regler här jag ska förklara. Men konjunktion, det är små ord som vi ofta använder för att binda ihop satser eller satsdelar. Vi har underordnade konjunktioner som är bisatsinledare. Och vi har samordnade konjunktioner som binder ihop huvudsatser och andra satsdelar. Så men och utan, det är två samordnade konjunktioner. Och vi använder men när vi, eller om vi vill säga en motsats eller en motsättning. Till exempel, jag är fattig nu, men på fredag får jag min lön, så då är jag inte så fattig längre. Så här är en motsats eller motsättning. Men om vi har en negation i första satsen, en negation om vi har till exempel ordet inte eller aldrig, då ska vi inte använda men, utan vi ska, vi ska inte använda men, utan vi ska använda utan istället. Så utan och men har samma funktion när det är en konjunktion. Men om vi har en negation i första satsen, då ska vi använda utan. Till exempel, jag vill inte resa till Spanien. Jag inte. Då måste vi ha utan, jag vill hellre åka till Italien. Ja, det var en liten kort lektion om en regel som många inte känner till. Eller som man inte tänker på eller har glömt. Nu kommer frågor till avsnitt 9 som ni kan svara tillsammans med er lärare och diskutera med varandra i klassen. Ylva bryr sig mycket om andra. Vad lovar hon sin elev Nadima? Ylva ska komma till skolan. Ylva ska hjälpa eleven med ett problem. Ylva ska komma till dotterns dansuppvisning. Fråga 2. Ylva pratar med skomakaren. Vad säger hon? Hon ska sola på stranden. Hon rättar hans uttal att det heter sula och inte sola. Hon är inte nöjd med hans jobb. 3. Vad tycker kollegan om att Ylva hjälper sina elever på fritiden? Kollegan tycker inte det är bra. Kollegan tycker det är bra. Kollegan tycker att Ylva borde hjälpa eleverna mer.
Hur känner sig kollegan? Kollegan är nyfiken. Kollegan är irriterad. Kollegan är fundersam. Tänker mycket, funderar mycket. Nummer 5. Ylvas mamma ringer Ylva. Vad har Ylva glömt? Ylva har glömt sin mammas födelsedag. Ylva har glömt att gå hem. Ylva har glömt att hjälpa henne och handla mat. Fråga 6. Vad tycker Ylvas mamma? Ylvas mamma tycker inte att det är någon fara. Ylvas mamma tycker att Ylva jobbar för mycket. Ylvas mamma tycker att Ylva bara tänker på sig själv. Kommer du ihåg synonymen i ordlistan när man bara tänker på sig själv? Börjar på egoistisk, precis. Och sen sista frågan. Vem är det som ringer till Ylva i slutet av avsnittet? Är det mamma, Martina eller Jamal? Det var allt. Jag försöker göra de här lektionerna lite kortare nu och bara fokusera på det viktigaste. Tack för idag. Vi ses i nästa lektion. Ciao.